Story också att vi är live. Kommer inte spela någon musik eller något sånt där idag. Vi är faktiskt live nu. Okej, okay. Vad kul. Det är så kul. Tjena chatten, hur är läget allihop? Vi har lite Fortnite på schemat. Ska vi se hur det här går. Vi har Sauli Väisänen, fotbollsproffs i Serie A med oss idag. Jo, hej alla. Tjena, tjena. Tidigare proffs i AIK. Finsk är du? Ja. För er som inte känner till honom. Eller hur? Säg igen, jag hörde ingenting, förlåt. Ja, förlåt. Du är finsk, fotbollsproffs, tidigare i AIK. HIK också, va? Ja, så... Jag spelade i Finland först, sen i AIK 3 år och nu kör jag i Spal så. Ja, Spal. Bänken behöver värmas i Spal, du har varit skadad. Exakt. På väg tillbaks. Ja, jag har varit skadad ganska mycket här. Det började riktigt bra här, sen jag var skadad ganska mycket. Och ja, efter skador det har varit lite svårare. Jag har fått inte spela så mycket, men det kommer. Ja, det är härligt. Vi har fått en fråga i chatten här från Kumail. Han frågar, Juventus-Real Madrid idag, vilka vinner? Ja, alltså Juventus är ju stark. Jag gillar, för att jag har varit här i Italien i 8 månader, så jag känner italiensk fotboll lite mer. Så jag måste säga att Real Madrid är inte så organiserat, speciellt i år. Så jag tror Juventus kommer att gå vidare. Vet inte exakt vem ska vinna första match och sånt, men jag tror Juventus går vidare. Ja, Dominic säger, kom tillbaka till AIK snälla. Ja, kanske en dag, vem vet. Jag gillade AIK att vara där jättemycket, så vem vet. Det är bra, vi readyar upp, så tar vi igång första gamet. Ska vi se om Absolut. Vi kan ta en vinst. Du sa att du hade vunnit typ 100 games eller något sånt där, totalt kanske? Ja, totalt, något sånt. Jag är inte lika bra som du, men jag gillar att tänka att jag kan också spela lite. Hur är internet nere i Italien? Är det lika bra? Normalt, nej, det är inte lika bra, men jag har ganska bra internet. För att jag gillar att spela Fortnite och lite FIFA och sånt, så lite videospel, så jag behöver en riktigt, riktigt bra internet, så jag har ganska bra nätet. Hoppas det funkar bra idag. Det hoppas jag också det. Vad heter det? Ja, vi får se hur det här går, du har inget skin, jag blev lite förvånad över det. Nej, jag har inte köpt en Battle Pass, det är gratis spel, så jag har bara tänkt, för att det är inte en pay to win spel, så man får bara olika skins och sånt, så ja, jag bryr mig inte riktigt, jag är en spelare som spelar med kvalitet, inte med skin. Oh! Kong säger, det finns en kille i chatten som säger så här att du kanske borde komma till Hammarby istället. Det tror jag inte kommer att hända. Man vet ju aldrig. Ska vi ta en retail row kanske? Det funkar. Jag faktiskt går dit nästan varje gång jag spelar. Inte varje gång, men... Retail, Anarchy, Pleasant, Greasy. Jag gillar ganska mycket så. Ja, då har du nämnt hälften av städerna i alla fall. Hoppar aldrig till det. Nej, till det är för, alltså, det är för mycket folk där. Även om man tar några bra kills, man alltid dör innan man, innan man kan gå väg från det. Ja, men det är nice, det är nice, nice. Vad tycker du om mitt skin då? Här är jag i luften. Lite så där, men det är nytt, så jag vet så. Du måste ha alltid det nyaste, eller hur? Vad menar du med så där? Ja. Jag ska lämna det där. Okej. Du vågar inte säga mer alltså. Då ska vi se. Jag hoppar i den här lilla inhägnaden här metall. Ska vi se hur det här går. Jag ska försöka att inte dö direkt. Nej, exakt. Om det händer, det händer. Ja. Är du en bra builder på spelet eller? Helt okej, men jag tycker att spela med bara 4 sensitivity. Sensitivitet, 4? Ja, så jag vet, det är lite... För building är för lågt, speciellt för att när man bilder man måste ha lite mer. Ja, men stämmer. Det skjuts ner west. Jag har mini shields för du om du vill. For you. For you, my friend, only for you. Jag har inte pratat så mycket svenska. Jag droppade den här. Ja, tack. Tack, man. Om vi vill ha också
Också en AR, det finns där. Tack, tackar. Alltså, gud vad generös du är. Ska vi se. Nej, men det är en teamspel. Ja, ja, jo, jo. Ska vi se, vi får hoppas, brukar du ragea när du spelar Fortnite? Ja. Brukar du ragea när du spelar? Ibland. Det finns folk där på huset, jag ser, på jag ser. Nordväst. Ja. Och de är här nedanför. Ja, jag är här. Knockan. Han är nära sin polare. Han är nära sin polare. Ja, det finns en i huset också så. Döda båda. Dale! Ja, vad bra. Jag gjorde nästan ingenting där så. Nästan ingenting. Vad gjorde du? Jag byggde upp och gjorde ingenting annat. Oh fuck. Det är någon här precis för mig. Nej! Det kommer fler. Nej, fel håll. Här är jag. Det är bra, mannen. Bra. Tack. Snyggt. Dale! Ta det lugnt, kompis. Mm. Jag har bandage i alla fall. Jag har också bandage. Jag har mer minishields för dig också, om du vill. Här är två. Tackar. Fan vad minikills du hade då. Ja, jag hittade ganska många. Har du... Vänta lite, har du en till bandage för mig? Ja, här. Tack. Så, nice. Gillar du burst eller vad? Jag gillar inte burst, jag gillar... Ja, men då tar jag det. Har du green? Nej, okej. Okay. Nej. Jag gillar burst. Ja, okay. Det är också. Det är en sniper. Är du bra med sniper? Nej, inte med C-möte. Jag gillar bara bolt. Ja, mig heller, men jag tog i alla fall. Okej. Okay. Jag såg några springa här borta, southeast. Kör. Jag behöver mer material, alltså. De skriver att Malmö är Sveriges bästa lag. Vad har vi att säga om det? Ja, de har mest pengar. De har varit bästa lag i några år nu, så hoppas det vänder i år. Så... Ja, hoppas det vänder. AIK har jättebra lag i år. Det kommer att bli intressant. Också Malmö är alltid stark, så hoppas det. Ja. Men de har varit duktiga, de har sålt bra spel. Vem är bäst, men... Men de är, det Malmö är ju bra, de har ju sålt sina spelare men ändå ersatt dem bra, liksom. Ja, vi får se hur det går. Vi har också en spelare här som kom från Malmö, Paco Nate. Han har inte spelat, ja. Men han kom när jag kom också, så... Så han gillar Malmö lite mer. Förstår du? Brukar ni snacka om det, eller? Va? Brukar ni snacka om allsvenskan med varandra? Jo, absolut. Absolut. Han inte pratar så mycket italiensk heller, så vi sitter bredvid varandra och brukar snacka lite svenska. Nice. Någon skjut på mig med crossbow, jag vet inte varifrån. Med crossbow? What? Ja, med crossbow. Jo, jag ser dem. De är på taket där vi precis var i East. Okej. Okay. Jag kör lite Dark Voyager. Okej, okay, de bygger upp där nu. Vänta, gå vänster. Där kommer du ta skada på. Gå okay. Vänster här. Bra shout. Jag är med dig. Dale. Okej, okay, jävlar vad de har byggt upp sig. Fortsätt. Jag bara kör lite pressure. Ja, det är bra. Bra, fortsätt. Jo. De hoppade en är nere, längst ner. Till höger, och så är en där i mitten med crossbow. Jo, jag ser. Och han är jätteskadad, Dark Voyager. Fan! Har du några explosives? Nej. Nej. Åh, oh, fuck vad dåligt! 30. En knocked. Snyggt. Headshot. Bravo, bra gjort. Dale! Jättebra okay. Gjort. Fan, ta medkittet här du. Jo, tack. Men du är snäll också. Ja. Jag har en till minishield, du kan köra den. Ja, minishield hela tiden. Du gav mig medkitten just så. Ja. Mm, de säger att de gillar Siris här.
i chatten. Ja, det kommer bli intressant också. Jag vet inte så mycket om Sirius. Bara jag har spelat mot dem några gånger i Allsvenskan. Men... De förlorade mot Hammarby i premiären. Ja, jag såg. Har du lite heavy bullets? Jag har bara 50. 2 för min sniper. Oj, jag hade 54. Oh, okej, okay, jag är typ inga... Oj, oh, shit! Stormen. Shit. Jag såg inte heller. Har du något med bandage eller något? 10 bandage. Ja, jag har ingenting. Vi får se hur det här går. Ja. Men det är kul att spela lite i alla fall. Ja, det är alltid kul. Jag brukar spela ganska mycket här. På kvällarna speciellt. Vem brukar du spela med? Finska kompisar eller? Jo, mest finsk. Jag har sett att du har spelat mycket GTA och sådär med typ Ero och Markkanen eller de där. Ja, tidigare vi körde lite GTA 5 med Ero och några andra killar från Finland. Så. Ja, Janne Saksela om du vet, jag vet inte. Men Jesse Joronen, några landslagkillar från Finland. Så. Okej. Okay. Ah, jag vet inte vilken det är. Nej, kom igen, kolla. Ah, vad fan. Vi landade liksom lite. Liam Robert Merens skickar 10 kronor. Tack så mycket för det, Liam. Hoppas du njuter utav streamen och att du har kul. Oj, jag behöver 2 pandas tycker jag. Det finns en base här, jag vet inte om det är aktiv eller inte. Vi måste springa direkt alltså. Jo, jag vet. Ge mig några bandage. Ja, jag ska bara springa in först. Jag väntar här. Så. Här. Tack. Hur mycket AR-ammo har du? 200, vill du höra något? Ja, ge mig 50 eller vad. Jo, här är några. 60. Nice. Nice price på Burger King. Okej, nu vi springer igen. Snäll, lite shields eller något nu här. 2 chug-jugs skulle sitta fint. Omöjligt. Det händer ju bara inte. Vem hejar du på Champions League då? Fråga som jag hörte. Vem? Vilka hejar du på Champions League? Hejar jag på Liverpool? Jag har alltid varit en Liverpool-supporter, men jag måste säga att City är en tuff motståndare nu, men ja, Liverpool vann ju 4-3 i Premier League, så. Ja, vi får se. Vi får se. Jag tror att så här, antingen så vinner City enkelt, de vinner med 5-6 mål, liksom, eller så... Okej, wow. Men jag, alltså, wow. Men du vet, Liverpool är lite random. Alltså, jag vet, ibland, jag har varit supporter hela mitt liv, så jag vet att ibland kan de vinna mot de bästa lag med 3 mål och ibland förlorar de mot de sämsta lag med 3 mål, så. Jag vet, det är helt sjukt. Jag var sniper från North, på Lutle, stranden Lutle. Ja, revivar. De kommer, men de hinner inte, tror jag. Jag bara, what the fuck? Oj. Vänta, chilla. Is i magen. De kommer här nu, de rushar. Minigun är nära. Det är en här. Ja. Nej! Bravo, en till. Han är nära. Höger sida, vänster sida. Bravo. Woo! Lukas, vilken spelare. Stormen kommer så... Ja, jag vet, jag måste roma iväg. Oh, de hade bandage alla fall. Oj. Ah, fuck. Snälla. Ja, du har 6, jag har 2. Vad bra, vi har 8. Jag har bara en bandage. Kan du... Här, jag droppar det här. Tack. Det där var ruggigt nära. Får vi springa? Nej, jag tror jag kommer att dö här. Eller kanske springa. Inte, får se. Jo, jag springer. Får springa över. Oj, tack. Perfekt. Fan, jävla fight alltså. Ja. Det var bra snipe måste jag säga. Jag hoppade och jag sprang samtidigt och de snipade mig så. Bra eller lycklig vet inte, men... Inte lycklig, nej. Lycklig när man är typ happy, alltså. Nej, det var bra snipe. Ja. Men det var bättre. Det är inte ofta man hör någon säga, ja, men det där gjorde du bra liksom. Det är sant. Har du sett den bilden att...
att det är 99% gånger när motståndare bara är lycklig och sånt så. Och 1% bara när de är bättre spelare. Ja, du tänker lucky, alltså med tur, med tur. Ja, men så är det. Jag kommer att dö. Har du mer bandage? Jag har bara tre kvar. Jag har 5. Okej, jag kommer att dö. Men det var kul att spela första match med dig. Det skrivs i chatten att du är bättre än vad de själva är. Ja, vad bra. Tack. De frågar vad tycker du om Ojala och Arkivo i Häcken? Ja, jag har spelat med båda två i landslaget. Arkivo slutade nu. De är båda, tycker jag, att bra spelare. De är liksom gör alltid sitt jobb bra. Ingenting speciellt tycker jag, men nej, jag menar att de gör inte fintar och sånt, ingenting speciellt, men de gör alltid jobb bra och sånt så. Så, ja. Jag gillar att spela med båda två faktiskt jättebra. Ja, kan du göra det? Nej. Vad gör du? Nej. Vad ska man göra då? Alltså. Ja. Men jag tycker de är båda bra spelare. Sauli bor synd, i Italien. Synd att Arkivo slutade med landslaget. Mm. Men ja. Ah, vi får se. Vi får se. Lite tråkigt att dö för stormen i första matchen. Ja, men det är riktigt bajs alltså. Ready up. Dolly. Hur är vädret i stormen, frågar de i chatten. Ja. Men där så, så där. Vi hade jätteotur med stormen. Ja, det var. Men det händer i detta spel så. Man måste bara vinna fighter snabbt när man springer för bort från stormen, men aj. Mm. Men jag dog som jag alltid gör så. Mm, vad heter det? Har du hört det där om att de kommer ta bort tilten med meteoren? Ja, jag har hört det, men alltså om det händer, det är faktiskt ganska... Alltså, jag gillar inte om det händer, för att jag brukar inte gå droppa i tilted. Och alla brukar göra det, så det finns lite mindre spelare i andra ställen. Jag gillar det. Ja, jag förstår. Mer loot i andra ställen. Ja, men om det händer, det är faktiskt ganska bra tänkt från Fortnite, från Epic Games, för att alltså en riktig storyline på detta Battle Royale också. Så. Ja, men precis. Jag gillar det också. De frågar om du är med i finska landslaget här. Jo, vi var i Turkiet nu och spelade mot Makedonien och Malta vid 0-0 och 5-0. Jag spelade både två matcher. Jag har typ 10 matcher i landslaget nu, så jo, jag är med. Okej, och så frågar de vem är bäst i landslaget? Bäst? Oj, den är svårt att säga. Vi har... Det är bäst i landslaget. Jag? Den är omöjlig att säga. Vi har alltså riktiga superstjärnor. Vi hade Roman Eremenko och tidigare också. Vi hade Littmanen och Hypia och sånt. Men just nu har vi många, många bra spelare. Men vi har inte alltså en riktiga superstjärnor. Vi har många spelare som mig. Vi spelar i bra lag och sånt. Men... Ja, men det är svårt att säga vem är bäst. Men Eremenko, var inte han riktigt jävla bra? Vem? Eremenko. Han var riktigt bra. Eller han är riktigt bra. Men... Aj. Ja. Salve Springs. Mm. Vad heter det? Jari Littmanen är bäst, gillar de i chatten. Jo, det tycker jag också. Han är legend. Oh. Det är någon i mitt hus här nu, men jag ska försöka dö. Oh, jag har fått medkit. Vad ska jag göra med? Jag hade en axe fight med någon i min huset nu. Jag försöker hitta. Nej, men kom igen nu. Jag har ingen weapon. Inte jag. Jag har guld i score. Jag kommer dit. Det finns en i min hus. Men dör då! Alltså jag fattar inte, fan! Han är skadad alltså. Nu får jag han. Okej. Okay. Var är han?
Han är här uppe på ovanvåningen, övervåningen. Han är nere vid, du dödade honom. Snyggt. Jag ligger här nere vid trädet. Nej, jag har ingen material. Ja, det är bra. Jag har ett medkit till stilen. Tack, Sauli! Inga problem, kompis. Jag har en shield, vill du ha den? Nej, du hade medkit. Ja, jag har medkit. Jag använder shield. Nice. Vänta! Det är en gång med nu. Vänta, jag måste... Oh, han är precis rakt east. Rakt east. Oj, en andra också. Jag har inga material, jag kommer att dö nu. Nej! Nej! 27, det är så svårt med burst. Kom igen nu. Han kommer ner. Nej! Men jag dog på ett skott. Alltså jag hade 100 HP, han sköt headshot med shotgunen på mig. Ja. Men pumpen är bra. Oj då. Jag är så, alltså, det är så svårt med burst i närkamper. Speciellt när man har ingen material. Ja, om man har material, man kan alltid bygga lite och gå lite högre än honom och så. Man får lite distans. Och sen med burst, det är lättare. Ja, men det är skitsvårt. De frågar vad du tycker om Zlatan i chat. Zlatan. Han gjorde det ganska bra nu i debuten i LA Galaxy. Så. Helt okej. Okay. Ja, Zlatan, absolut. Han är speciellt spelare, en av de bästa. Tycker jag, men jag tror alla som kollar och följer fotboll kan säga samma, men ja. Har du spelat mot honom eller tränat med honom? Nej, aldrig sett honom live faktiskt, tror jag. Eller jag har på Friends Arena när de spelade, men ja. Men ja, bra spelare, vad kan man säga? Han är helt okej. Det är också tråkigt. Det är också tråkigt att han slutade med landslaget, men Det är mycket snack nu i Sverige om han ska komma tillbaka till landslaget. Jag har hört på det. Jag har hört det, men vi får se. Ja. Okej. Var ska vi? Sauli bor i Ferrara, för er som undrar, ska vi ta plussen? Ja, Italien, Ferrara. Pleasant Park. Jag bor i Pleasant Park. Mitt i det där huset där. Där bor han. Ja. Exakt, och det är också fotbollsplan där, så det är bra. Du sitter i det där huset 4 timmar om dagen. Exakt. Aj, aj. Vad tycker du om Sjölund i IFK Norrköping? Ja, han hade lite svårt innan han kom till Djurgården, men till Norrköping. Men i Norrköping han har varit riktigt, riktigt bra. Jag faktiskt tycker att han var bästa mittfältare när Norrköping vann guldet, så börjar bli gammal, ju absolut, men hoppas han fortfarande har lite på sig, för att han är riktigt, riktigt bra spelare också, speciellt när han hittade rätt roll i Norrköping. Ja, men han är bra. Han var ju forward i Djurgården en gång i tiden. Ja, ah, okej. Okay. Vad heter det? Vad var det att säga? Fan vad jag ska säga. Jag kommer inte ihåg. Vi pratade lite om italiensk mat tidigare. Jo, det gjorde vi. Bra, det är lite speciellt. Ja, det är en av de bästa sakerna när man bor här i Italien. Mat. Ja, jag förstår det. Bland de sämre grejerna, internet. Det är sant. Men jag har faktiskt ganska bra nätet, för att jag visste när jag kom hit att jag behöver en av de bästa nätet för att jag gillar att spela. Så jag sa det till klubben att berätta mig vad är bästa nätet, och de hjälpte mig jättemycket med allt, så det gick bra. Det är bra. Vad heter det? Var bara lite svårt först, för att det finns inte så många som pratar engelska här, så innan jag lärde mig Italien det var jättesvårt, men ja. Behöver du hjälp? Fortsätt. Behöver du hjälp? Va? Nej, jag hörde bara skottare, så jag trodde det var du, men jaha, nej. De frågar även i chatten, vem är den bästa du har spelat mot och med? Mot och med? Bästa jag har spelat med? En av de bästa är Stefan Ishizaki i AIK, måste jag säga. Sen det finns Fredrik Ovidiani som spelar här. Jag har spelat faktiskt också med Borriello. Men han har kanske sett hans bästa dagar, men han är en bra spelare också.
Mot, bästa jag spelade mot. Kanske Ivan Perisic, jag spelade 90 minuter när vi förlorade 2-0. Han är bra. För Inter borta, så han är en bra spelare. Kom du in här eller? Ja, jag kom in. Ja, jag snor din kista här. Okay, har en... jag har Scar och grön pump så. Ja, det är nice, göra allt nu. De undrar vad du tycker om Nisse. Speciellt leader i gruppen och jättesynd att han behövde sluta innan han själv ville, men ja, vi alla har gått till att sluta karriären, så 60. De försökte snipa. De försökte snipa mig, 60. 60, okej. De kommer här nu. Oj, jag är borta från dig. Förlåt, jag kommer. Ah! Men vad fan då! Sorry, jag skulle ha dödat dem. Det var dåligt av mig. Oops. Nej, man kan inte bucka där. Oh. Nej, det var mitt fel. Jag spelade dåligt där. Vad tycker du om Kennedy Buckers Jogl? Ja, jag faktiskt sa det i tidigare videon. Jag träffade lite fuckar på FIFA. Mm. Han var kanske den bästa spelare i Hammarby, så ja, en bra spelare med jättebra öga och sånt, så ja, jag tycker jag han som spelare jättemycket. Jag känner inte honom personlig, men som spelare en bra spelare. Ja, men vad tycker du om Henok Goitom då, undrar du? Ja, riktigt bra spelare och bra kille också. Jag gillar att hänga med honom också, så att och han har en fotbollsöga som inte alla forwards eller andra spelare har, så alla spelare har, så det är lite speciellt. Han är inte den snabbaste forward, han är ganska stark, men med fotbolls brains, vad är brains på svenska? Hjärna. Med fotbolls hjärna han har, så det gör han speciellt spelare, tycker jag. Också en bra kille, ta lite kaffe med honom ibland och sånt. Eller tog, när jag bodde i Sverige. Jag glömde lite svenska måste jag säga när jag har bott här, men det går helt okej fortfarande. Ja, absolut. Vad heter det? Ska vi se, vi hade någon fråga här som var rätt intressant. Vad ska vi? Pleasant igen, tänker jag vi ta. Okej. Jo, det jag tänkte säga var, hur pass stor skillnad är det mellan Allsvenskan och Serie A? Ja, det är ju, måste jag säga, det är ganska stor. Alltså, det var ganska stor mellan Finland och Allsvenskan, men det är kanske även större mellan Allsvenskan och Serie A. Jag tycker att taktiska... Ja, jag spelar i en bottenlag i Italien. Ja. Så... Men vad tror du att det skulle bli mellan Spal och AIK? Ja, måste jag säga, vi har bättre kvalitet här än i AIK. Det var ett steg framåt i min karriär, så. Men ja, det är svårt att säga i en match vad skulle hända, men ja, det finns mer kvalitet här i truppen, måste jag säga. Jag förstår. Vi behöver inte ens fråga hur det är mellan Juventus och sådär. Ja, det är sant, det är absolut sant. Det är en ganska stor skillnad mellan AIK och Juventus till exempel. Men det är rätt coolt att Malmö gick till Champions League ändå. Det är sant, jättesant. Så också fransvenska, man kan göra bra i Europa-nivå om man om man går rätt så. Ja, men Östersund slog ju Arsenal borta. Östersund. Den är jättesant också. Alltså det var helt sjukt, jag var jätteglad för Östersund och svensk fotboll alltså. Eller skandinavisk fotboll, jag är en finne så jag gillar att säga skandinavisk fotboll. Ja, jag förstår. Det finns någon här nära mig. Det är någon här vid mig också. Men vad fan, byt vapen då! Vad? Inte HS igen med pumpen alltså! Fan! Det blir lack nu alltså, fan! Allvarligt tal! Jag försöker komma, men det finns en nära mig också. Nej, men det är kört. Det finns två nära mig nu. Han dödar mig nu.
Okay. Fan, det är, alltså, alla sätter pump-HS på mig. Jag fattar inte. Jag kunde inte byta vapen. Fan. Ska jag spela eller ska jag sluta bara? Nej, kör. Okej. Okay. Kom igen nu, kom ut. Han är feg, han placerar så här remote. Jag vet, de gillar inte att komma ut. Ja, vi pratade lite om Paconate tidigare. Sauli är en bra kompis med honom. Snyggt. Knockade en. Ah! Oops. Nej, kom igen. Ja, reviva där kanske. Åh. Oh, du slår ner nu då. Nej, kom igen. Min nätet, det var en lag. Jag vet inte vad hände. Ja, det... Det var det. Det var en lag. Vi får... om vi måste landa nära varandra. Så att vi kan samarbeta. Ja, det är sant. Det är sant. Mm. Speciellt i... Du, eller i duo-stekan alltså. En mot två. Ibland är det inga problem med. En mot fyra i squad är för mycket. Ja, så är det. Nej, men det är bra. Det var lite, vad har vi fler för frågor då? Vad tycker du om Harry Kane? Är han världens bästa anfallare? Ja, absolut. Jag gillar också, inte bara att han gör mål, men hur han gör mål med hans positionering och sånt. Så. Han är inte en typisk nummer nio, alltså typisk mid-forward, men alltså han positionerar sig ganska, alltså lite överallt. Ibland han spelar nummer 10, ibland även om han spelar med som en enda forward, men ja. Jag är en av mina favorit forwards tycker jag. Stämmer. Alltså, jag gillar honom väldigt mycket också. Han är ju fruktansvärt jävla bra. Vem tycker du är bäst i allsvenskan, frågar de. Bäst spelare eller? Ja. Bästa spelare i allsvenskan är... Vad snabb är de? Snobby! Du kommer att säga att Area kommer till Moisty Mire, men... Ja, bästa spelare i allsvenskan. Jag vet att alla gillar att säga någon anfallare eller något, men... Jag har sett nu ganska många matcher... I år också, innan jag ska börja i kuppen och sånt, så jag gillar Enoch Kofi Adu jättemycket. Mm. Han är jättebra nummer 6, nästan nummer 8, men jag tror han kommer spela nummer 6 i AIK i år. Ah. Så vet inte om han är absolut bäst, men en av de bästa. Sen det finns också Goito med en av de bästa, han är anfallare och sånt. Så Karlsson är alltid bra försvarare, så det finns många bra spelare. Rosenberg, vad tycker du om honom? Ja, jättebra spelare också. Han också börjar bli lite gammalt, men och jag spelade mot honom några gånger. Det kom någon nära mig och hur är det möjligt? Jag har ingen weapon igen. Nej, men seriöst. Okej, nu hittade jag en tack. Det är lugnt. Det är någon här så jag tar det lugnt just nu. Okej, okay, jag lutar vidare. Ska vi se... Oh, är du skyddad? Snyggt. Döda Anna. Oh, det kommer andra också. Okej, okay, jag kommer till dig efter att du har tagit den här kistan. Jag går ut i roofen, så jag har lite... Han kommer. Jag hör honom inte längre. Jag vet inte om han lämnade eller... Eller han bara står still. Är det du som har byggt här? Ja, oh, det var mig nu. Här. På andra sidan. Okej. Okay. Men vet inte om det... om det är fortfarande någon... Nej. Oj! Du är så snäll! Kom då!
Alltså kolla cirkeln. Alltså allvarligt. Ja, vi ska springa. Vi måste. Har du lutat eller? Nej, jag har lite kvar. Ja, jag börjar springa, det går inte. Det är troligen en i Snobby Short fortfarande. För att jag knockade honom först. Ja, förmodligen. Det är helt sjukt ju. Ska vi se. Jag blir så arg när jag dör alltså. Yes! Jag hittade en scar. Jag har grön, green tack och en nice, nice. Purple scar, så det går bra. Yeah. Jag har en liten present till dig här också. En shield eller? Nej. Slurp! Nej. Jo, ta den. Vill du ha den tillbaka ja, eller? Men, ska jag använda den nu eller? Ja, använd den. Vilket landslag är bäst, Finland eller Sverige? Sverige, det är ganska lätt. Jag tror att ja, i en match det kan alltid gå hur som helst, men Sverige är ju i VM och Finland är inte, så men vi kommer med bra fart just nu. Vi har spelat jättebra matcher många nu i rad, så hoppas vi går vidare från Nations League också, så vi får se. Ja. Men just nu kanske Sverige. Ja. Vi får se. En grej som jag är lite intresserad av i Serie A liksom. Säg att ni ska möta Juventus borta. Hur förbereder ni er liksom veckan innan? Vad säger tränaren liksom veckan innan? Vad säger han under taktiska genomgången och sådär? Vi kollar här nere, alltså. Här nere rakt fotboll, eller vid badet här nere. Två stycken. På fotbollsplan eller? Nej, de är här inne. Bara närmast här. Okej, jag går upp på rooftopen. De är på andra sidan. Vad jag ser. Ja, där är jag. Där är jag. Knockade en. Oj. Skar! Jag använder lite bandage innan jag kommer. Shit, man hade bra loot alltså. Finns mer bandage här. Jag tar med mig bandage. Jag hatar när det händer att man... Alltså man... Uppe okay, på berget! Från Bert. Berget. Oh, jag ser. Om jag kan komma lite närmare så har jag en grenade launcher. Jag träffade honom med sniper. En av dem. Man träffade bra, också. Jag missade. De bygger där nu. Ja, jag är bredvid dig. Kanon, tror du? Vi måste springa också snabbt. Ja, vi måste närmare dem alltså. Fuck alltså. De kommer upp här tror jag. Ja, de är uppe här. What? Det är inte samma. Jätte. Fuck! Aj, fuck alltså. Jag knockade en. Ah! Var det är inte samma lag alltså. Var det andra? Han sitter ju där uppe. Jag har inga mer shotgun shells så. Okej, bredvid mig. Bakom mig. Det är inte samma lag. Ah, fuck alltså. Oj. Nej! Oj. Inte samma lag, mitt emellan. Ah, fan alltså. Orkar inte. Jag dödade deras kompis. Ja, det har varit lite svårt, men det kommer. Det kommer. Nej, men vad tänkte du säga kring Juventus där borta? Ja, det måste jag säga att en av de största olikheter mellan skandinavisk fotboll och italiensk fotboll är hur man förbereder sig mot en motståndare. Det spelar ingen roll om det är Juventus eller det är Genoa eller någon annan lag i Serie A eller kuppen mot dem i Serie B-lag eller något så. Det är alltid så att på måndag eller tisdag vi kollar tidigare matcher, vad vi har gjort, vad vi gör bra, vad vi måste göra bättre, speciellt mot den motståndare vi kommer att spela mot. Och sen typ onsdag, torsdag, fredag och lördag, vi bara tränar alltså den taktiken vi kommer att använda. Vi kollar på videor, vilka saker vi måste göra mot de motståndare, alltså den motståndare vi kommer att spela. Och sen vi kollar jättemycket också hur de spelar och sånt så. Förstår. Det är så, inte så mycket så i Sverige, eller?
Inte. Det är inte så i Sverige, eller? Det är också i Sverige, alltså, speciellt med Rickard. Vi kollade mycket videor och sånt, men det är ganska mycket, alltså, vi kollar mycket, mycket mer i Italien, det måste jag säga. Ja, jag förstår. Sånt, tycker att det är för mycket? Också, vi tränar saker, speciellt vad måste vi göra mot dem, så. Mm. Ja. Ja, men vad tycker jag om det? Ja, tycker du för mycket i Italien, eller? Det beror lite, alltså. För vissa spelare det är för mycket. För vissa spelare vill fokusera mer vad vi gör och vad ska vi göra bättre och sånt. Men för mig, jag gillar jättemycket. Jag gillar att kolla videor och jag gillar att... För att jag tycker att man lär sig lika mycket om videor. Ja, från videos än på planen också. Så. Förstår. Så. Ja, men det är bra. Vad heter ja, det? Jag gillar, men jag har alltid varit lite så. Jag gillar att kolla saker och tänka saker mer än bara spela. Ja, jag förstår. Ja, det är bra. Men vad säger man? Vad säger tränaren liksom? Ja, ah, ni möter Paulo Dybala. Lycka till. Nej, vi faktiskt när vi spelade mot Juventus, vi kollade en videosamling 30 minuter bara vart positionerar sig Dybala, vart alltså han använder mycket vänster fot men också höger fot ibland, så alltså vart använder han vänster, vart använder han höger och när kan han skjuta, när får han inte skjuta och sånt saker, så det var gick faktiskt ganska bra. Vi spelade mot Juventus 2-3 matcher sen i Serie A hemma och det var 0-0, så det är bra resultat. Ja, det är jättebra resultat. Vi fick en poäng och vi alla var på planen. Kunde inte göra något. Nej. Men det är bra. Han är ju fantastiskt bra alltså. Ja, det var viktigt resultat för också för att vi kan inte gå ner mer. Vi är Nej. Precis över. Ja, över linjen just nu så. Förstår. Den jävla shotgunsen alltså. Jag har bara vit pistol så jag kan inte göra något. Jag tog den. Bravo. Jag har shields huset, till dig. Jag har också en shield. Har du mini shields eller? Ja. Okej, jag väntar innan. Det kommer folk till mig här nu. Okej, jag kommer dit. Jag kan inte göra något med vit pistol men jag försöker. Pang, sa du. Han var knockad eller direkt elimination? Han dog direkt. Okej, jag är här nu. Är du som är uppe på taket? Ja, det var mig. Jag kommer in och hämtar en minishield. Vill du ha medkit? Jag har medkit. Okej. Där har du minishield. Tack. Och sen det finns också lite. Vad bra. Nice. Så, det var det. Ska vi se. Nu får vi fan ta och vinna ett game. Vi har inte kommit långt i något game typ. Ajaj. Har du kollat hamburgare istället eller? Inga problem, jag kan kolla hamburgare. Jag har inte kollat den. Ja men vet du om det är någon där eller? Nej. Nej, ingen aning. Jag tror inte att det har varit någon här. Nej. Gillar du tactical eller pump mest? Det beror lite. Jag gillar kanske pump mest men... Men om man hittar Blue Tactical så jag kör med detta eller så. Ja, det beror lite. Ibland pumpa, ibland takt. Det är bra. Du får mycket beröm i chatten för din svenska. Ja, vad bra. Tack. Tack så mycket. Ajaj. Chatten ger mycket kärlek här. Yay. Guldscar, nej. Jo. Dale. Mm. Och Liverpool hejar du på? Ja, det gör jag. Jag kommer ner. Nej, nu börjar bli. Har du varit ner eller? Ja, jag har varit i källaren. Okej. I källaren. Ja. Källare. Det är så svårt att säga vissa ord. Jag förstår. Jag tror det har inte varit någon här heller så. Nej, i Stockholm vet du, då säger vi källan.
De frågar om, vad tycker du om Man City i år? Alltså, det är kanske en lag jag gillar mest kolla på, för att vad Pep Guardiola har gjort med laget, det är helt sjukt alltså. Mm. Det finns ett shield för dig här. Nice. Så ja, det är helt sjukt. Ja, alltså, ibland jag kollar, jag gillar att tänka fotboll, men ibland förstår jag inte hur det är möjligt att spela sånt. Så. Nej, det är sjukt. Vad heter det? Jag tycker vi ska snacka lite mindre fotboll, så snackar vi lite mer Fortnite nu. Ska vi se. Vi kan fokusera på att försöka vinna för fan. Jag är trött första på det. Första gången är... Har du bandage eller medkits? Ja, medkit har jag. Ja, jag också. Vi kan stacka på... Ja, men ge mig ditt. Jag har två stycken. Ge mig ditt. Okej, ja. Du har tre nu. Jag kommer att ta lite bandage nu. Här. Så nice. Äntligen får vi stormen lite med oss. Exakt. Jag går och kollar huset här norrut. Ja, jag kommer. Jag lotar en till huset här på Greasy. Mm, jag kör. Mini shields. Har du? Nej, jag kan ta. Jag lämnar crossbow. Jag gillar faktiskt crossbow ganska mycket. Jag vet att alla säger att den är dålig, men men jag gillar faktiskt för att man kan bara spray och pray. Man kan säga. Åh, oh, herregud. Det finns unlimited ammo och sånt så. Herregud. Aj, aj. Herregud. Absolut sniper gillar jag mer, men... Ja. Förstår. Mm. Jag kommer nu. Jag är lite för långt. Vad är ditt favoritställe på mappen, frågar de. Det var ju Pleasant, där bor du ju. Nej, favoritställe. Alltså favorit, vart landar jag mest är Retail Row. Men alltså, jag gillar Tomato Town också. Det finns inte så mycket loot där, men det finns bara lite folk och man kan lämna från där alltså. Man har jättebra hills. Hur man säger på svenska, jag vet inte, men berg. Alltså överallt. Så man har berg överallt sig och man kan vara ganska lugn för att det troligen kommer inte så många bakom, från bakom dig. Så. Mm. Ja. Jag gillar Greasy ganska mycket också för att det är så lugnt. Jag ser en kille rakt 110. Crossbow, nej. Jag har ingen. What? Ser att de sitter uppe, east. Han bara dog. Han bara lämnade gamet, tror jag. What the fuck? Du ser, de sitter uppe. Vi pushar. What? Okay. Shit. Jag gav lite pressure. Ja. Har du explosives? 3 grenades. Jag kommer att kasta dem när jag... Jag försöker... Jag är där. Jag försöker sätta lite pressure på dem. Ja. Bra, nu lite tid. Jag kör med nades. Närmare. Okay. Oh, fan. Oj. Oj, han hoppar ner. Han är bakom nu. Vad bra. Snyggt. Vad bra. Ah, du fick den. What? Det spelar ingen roll, det är teamspel. Ja, precis. Jag har medkit. Ah, vad bra. Jag har en mini för dig. Ja, jag hade också en mini. Ah, okej. Okay. Ja. Tack, medkit. Nice. Ta den där sista minin också. Det kan jag ta. Har du någon long range weapon för mig också? Nej. Eller har det han? Nej. Nej. Jag kan kolla, här ler det låg i loot. Nej, minis här. Ja, jag kan stacka. Stacka. Vi har, jag behöver lite mer material. Ja, jag också, jag har bara 130 nu. Det finns någon här nu, Var? Ingen aning, vart vi var?
Jag vet inte var det är nu. Han bygger där. Ja, jag har ingen aning. Han bygger metall. Alltså, jag är under honom. Jag vet inte var det är han. Yes, jag kommer han nu. Är högst upp. Här är han. 28 HP ska det med ett pumpskott. Han hoppade ner. Han är nere någonstans. Okej. Han är nere, jag tror han dricker shield eller någonting. Okej. Jag tar ett snabbt medkit bara. Kolla ja, runt det. Ja, kör. Vänta, han kommer här nu. Okej, under jag kommer. Mig. Han är under mig här. Någonstans. Åh, oh, jag ser. East. Ja, jag ser. Vart fan tog han vägen? Han är här under någonstans. Vad fan är han? Nej, men kom igen. Allvarligt. Här är han. Längst ner. Jag kommer. Han bygger in sig bara. Nice. Bravo. Har du några små? Yay! Har du några små potions? Ja. Kör. Vad då? 1-0 Real Madrid. Okej. Okay. Min Juventus. Stormen kommer också. Oh fuck. Vi kör. Alltså, ska vi till det eller inte? Nej, vi måste ju springa rakt igenom här. Okej. Vi måste. Fan. Du har ju 4, jag har 0. Ja. Det är 14 kvar bara. Exakt. Oj. Vad händer? Vadå? Det är ett medkit rakt 10 typ. Jag har shields och mini shields och bandage, jag kan inte ta den. Det är bra. Eller jag kan byta, men om du har med medkit. Nej, jag har bara bandage, men den är utanför stormen nu så att... Ja. Behöver du... Men om det är medkit så... Behöver du AR ammo eller? Nej, jag har 200. Men jag har fortfarande inga material, har du? Nej, byggde så jävla mycket där alltså. Ja, det gjorde jag också. Ge mig en lama. Det vore kul, men... Jag har aldrig öppnat den. Va? Nej, jag har aldrig öppnat. Jag har sett en gånger, men jag var dödad innan jag kunde öppna den. Det finns bara 3 stycken i varje game. Ja, det vet jag. Hmm. Har du sett en video där när det finns loot på 60? Okej, okay. Ja, jag såg det på där uppe. Över, ja. Så... Nej, jag måste också. Vi är så lågt ner så om någon ser oss vi är dog. Försöker springa upp här då. Jo. 10 kvar! Nej. Får du ofta back to back och sånt? Eller hur många vinster har du haft i rad? Vad är din rekord? 8 tror jag. 8? Nej. Jo. Vi körde 5 med min squad men... det var bara en gång, sen jag kört 2 ibland, men... Ja, det är sjukt, men det är lite tur också. Ja, det har varit alltid så. Men min bror är faktiskt jättebra spelare, så. Sitter en kille 300. Va? Hur missar jag den då? Han springer där vid sjön. I Loot Lake. Ja, jag ser. Fan, ja. Oj, det var nära. Här är ett dropp. Han är bakom. Ska vi dit eller? Ja. Vänta, nu kommer hans kompis. Jag tycker det är bättre bara. Exakt, jag tycker det är bättre kanske. Oj, det var nära. Det är bättre kanske att bara stanna. Det finns en sniper också här på berg bakom oss. Jaså? Nej, inte i berg, förlåt. Inte på mellan Dusty Depot och oss.
Okej. Okay. Jag kommer tillbaka till dig. De sitter inne i mansionen mitt i Loot Lake. Och skjuter på mig. Okay. Fuck, de träffar mig. Det kommer en som pushar mig. Jag kommer. Han byggade ner där. East. Okej. Okay. Jag ser. Har du potion? Jo, 4. Oops. Här är 2 för dig. Oj, förlåt, det gick in på mig. Ja, bra. Han pushar uppåt. Kommer, kommer. Pushar de okay. oss också från nord? Jag tror det. Nej, inte jättenär. Nej, nej, det är lugnt. Ska är vi han ensam? Nej, tar det lugnt. Har du, no, har du någon explosives eller? Nej, tyvärr inte. Är han ensam eller? Nej, jag såg 2 men... ja. Åh! Oh! Oj, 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 oj. Oops, de är 2 alltså. Vänta, okej, de måste komma hit. De måste komma hit. Jag träffade en med sniper, semi-auto 63 bara. Det var chill. Oh, nice. Nej, jag måste ladda om. Ah, ah men det är bra, det är bra. Jag såg inte att han gick. Droppade ner. Men den är bra, de är rätt på oss nu. Ja, han står där. På trappan. Va? Ja, jag träffar honom. Jag har 2 minis till, om du vill. Ja, droppa. Här. Jag behöver material alltså, shit. Jag också, jag har 130. Nej, jag har 130 och 100. Oh. Jag bukar det lugnt. Du kan fokusera på att skjuta. Kan jag se honom? Vänta, jag ska ladda min sniper. Jag har också sniper, men... Men! Ah, bakifrån! Nära, eller? Ja, väldigt nära. Fan! Kom igen nu. Precis när... De måste pusha. Alltså... Jag knockade en. Vart är andra? Ja, jag är det, jag är helt död. Nej, upp på berg. Nej. Han kommer här. Åh, det var ovanför dig. Ja, jag ser. Var ska du? Jag går och pissar. Jag måste pissa. Oj, också. Ja. Ja, det var några upp på mountain så. Ja. Jag går och pissar. Du får hålla igång streamen så länge. Snacka om någonting. Berätta någon rolig historia. Det är inga problem. Berätta om vad? Berätta en rolig historia. Rolig historia. Okej, vi ska försöka. Rolig historia. Jag har inte så många, men... Ja... Jag försöker något. Jag äter lite kex. Det är min rolig historia. När Lukas kommer tillbaka, alla bara säger att wow, vilken bra historia det var, Sauli. Och sånt, så när han frågar vad var det, så berätt inte. Så det går bra. Aj, aj. Aj, aj. Så, nu är tillbaka. Det var en jättebra historia jag berättade. Var det så? Ja, okej. Okay. Var det om den gången du blev tunnlad utav Kennedy, eller? Jag kommer inte ihåg sånt berättelse, men... Jag kommer ihåg när jag tunnlade Une Larsson. När vi spelade och vann 3-0 på Tele2 Arena. Mot Djurgården. Aj, aj.
Nej, du vet att jag har ju, vad heter det, trådlösa hörlurar. Så jag hörde allt du sa medan jag var på toa. Okej, okay, men det var ett bra försök, eller hur? Ja, bra försök. Jag satt och garvade. jag ser chatten, alltså. Vad säger chatten nu? Ja, oh, fan vad bra, alla oss garvar. Jättebra historia. Men bra, de spelar ihop, vad bra. De spelar med mig. Vi har fått en donation på 5 kronor. Monster Lindholm på Björnemark. 5 kronor skickar han, och så säger han: du är så jävla bra så du förtjänar pengarna. Tack så mycket, Hans. Retail. Ja, absolut. Ja, nu har vi lite pressure på, för att min fru kom och hon kollar också nu. Va? När vi spelar så. Vad säger hon då? Hon tycker att jag är den bästa spelaren det finns, både i fotboll och i Fortnite. Jasså? Nej. Hon tycker jag är sämst. Nej. Men hon spelade också fotboll? Motiverar mig jättemycket. Jo, han spelade i Djursholm också i Sverige faktiskt. Mm. Så, ganska duktig spelare tycker jag. Så. Scar igen, ja. Alltså jävlar vad jag hittar scars. Okej. Okay. Det är någon vid mig. Tyvärr kan du inte använda en. Åh! Alltså. Jag har igen bara burst by the way, så att jag försöker innan jag kommer hitta någon annan också. Jag tycker vi kan få ett Sauli är naken i chatten. Snaken Sauli, kan alla skriva det? Vad händer? Naken Sauli, det tycker jag vi ska få i chatten. Naken Sauli. Ja. Naken Sauli. Aj. Varför är du naken för, Sauli? Ha? Varför är du naken? Ja, jag gillar bara ibland, jag är nudist så. Nudist alltså. Ja, okej. Okay. Var det någon här bredvid dig eller? Ja, jag hörde någon men jag tror han försvann. Nu skriver alla naken Sauli här. Okej. Okay. Jag vet inte riktigt varför, men kör. Ja, men du är ju nudist. Det är klart att du ska kallas för naken Sauli. Det finns minis här också. Ja, jag har. Nej, vi har båda. Har du minis eller? En. Okej, okay, du kan ta de andra också. Har du bandage eller medkits? Nej. Okej, okay, jag har båda två. Det finns mer minis där om du vill. Okej, okay, jag hämtar dem. Du lämnar mycket ammo boxes. Ja. Jag orkar inte öppna dem. Alltså. Det finns grön burst. Nej, jag har skar. Det finns blåa har här. Oh, det vill jag. Jag kommer. Strip Sauli skriver de nu. Va? Ja. Strip Sauli. Ja. Okej. Okay. Jag vet inte. Din YouTube-kanal är kanske lite mer för adulter, men... Kanske. För vuxna. Ja, nu skriver de Pray for Sauli. Pray for Sauli. Aj. Ja, men aj, det är... Uppenbarligen så gillar du att vara naken och strippa. Nej, det ska jag inte göra, men... Du skulle vilja. Du skulle vilja kanske, men... Ooh. Jag ska till nästa huset, du kan lotta denna. Okej. Okay. Mm. Jag har ganska bra loot nu faktiskt. Blå pump, lila pistol, scar. Oj, vad bra. Jag behöver en shotgun fortfarande. Mm. En shorre. Kan du säga det? En shorre. En shorre. En shorre. En shorre. En shotgun, en shorre.
Det finns mer minis, men jag kan också ta något. Jag har 10 nu. Alltså, vad fan har han? Saul, vilket år? För du är 94, va? Ha? Du är 94, va? Du är född 94. Jo, det är jag. Launchpad, det är kul. Vill du ha den för att jag tar alltid så långt innan jag kan använda den. Ja, så. Ja, är det. En slurp. Ska jag använda slurpen eller? Ja, jag använder den. Ja, gör det. Okej, helt okej cirkel. Jo, wow. Då frågar jag, hur hinner du med allting, Sauli, med att spela fotboll, vara strippa och spela Fortnite och vara naken? Ja, jag är alltså, jag sover inte, det är därför. Okej, okay, ja, det är bra. Aj, aj. Vad ska vi? Ska vi till Factory eller här på huset? Ja, vi kör Factory. Factory. Okej, okay, jag kommer. Hur har vi inte sett någon? Jag fattar inte heller. Det var Eureka Roman. Någon har varit här på Factory i alla fall, men... De frågar om du känner Sauli Lauri Markkanen som spelar NBA. Jo, det känner. Jag känner honom för att jag känner er och jag spelade med er ganska mycket. Och Lauri var på Stockholm ibland och vi... Vi lärde känna varandra och han är en kul kille också. Så jag spelade lite frisbee golf ibland då. jag såg något klipp när han flyttade dit och då amerikanska spelarna skulle prata finska. Ja, finska är lite svårare än svenska, men... Oh. Det finns någon här bokat en liten hus för sig här, men jag vet inte om det finns någon där inne eller inte. Vi får se. Ja, oh, det finns någon här. Okej. Okay. Två. Dalle! Du fick båda två igen. Skar. Vad händer? Han har skar. Han har skar, vad bra. Dalle! Jag bara gör damage, men jag får in en. Är du lite salty? Så. Nej, det är jag inte. Det är teamspel. Du salty? Det är ett inspel. Jag såg någon sa det att Salty Sauli. Jag kommer bli Salty Sauli. Kan vi få ett Salty Sauli i chatten? Du skriver om pray for Salty Sauli. Aj, aj, men det är lugnt. Gillar inte du Salty. Du är bara lite Salty. Vi ska till Salty Springs, jag tror du menar detta. Du, det är ju ditt favoritställe nu. Salty Sauli gillar att åka till Salty Springs. Ja. Vad heter det? De frågar om du lärde dig svenska i skolan. Jo, jag bluckade 6 år, men om jag lärde, nej, inte riktigt. Jag lärde lite mer när jag bodde i Sverige, så ja. Man hinner lära sig när man bor där 3 år, så. Ja, jag förstår. 35 kvar, nu ska vi fan ha en win, alltså. Okej. Okay. Måste vi göra. Salty Sauli. Boom, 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 boom. I want you in my room. Jag ser inte någon. Vi bara dansar, men jag vet inte vad. Jag försöker spela Fortnite här och jag bara... Aj, aj. Jag har ingen dance moves, för jag har inte använt pengar för det här spelet, så jag är bara lite salty. Salty? Åh, herregud. Aj, nej, det var kul. Oj, jag har shots i salty. Salty? De frågar om du har en YouTube-kanal. Ja, jag kommer. Okej. Vart är de då? De är... Vad är det? Du ser när de bukar.
Nej. Där ser du. Ja. Träffade tre gånger. Jag kastar granat. Ja, han dör. Jag tror han är bara ensam. Oh, Dale! Det gick bra. Det är en till. Okej. Okay. Är det där eller? Ja, han är där någonstans. Jag vet inte det. Jag bara, men han hade min kompis. Jag bara finishar den där killen, tror jag. Jag vet inte, jag bara såg en, men... Okej, okay, kanske bara var en. Ja, det var bara en, eller? Okej, okay, jag tror det var två. Jag vet inte. Ja, men okej. Okay. Vi fick ingen kill, nej. Den, eller? Ja, gör det. Ta den nu. jag har noll kills. Du har tre. Ja, det har bara tre också. Det är bra. Ja. Det hade varit värre om jag hade haft sex. Det är sant. Gillar du hunting rifle? Nej. Okej. Okay. Jag har inte fått någonting, Jack. Kolla tornet här. Jo. Dale. Tycker du om pitbull? Nej, det gör jag inte. Va? Va? Pitbull. Utan ja. Man gillar Mr. Worldwide. Ja, det är bra, okej? Okay. Aj. Nej, alltså jag känner inte honom personligt så jag kan inte säga om jag gillar honom, men... Du gillar inte jag gillar musik. Inte hans musiken i alla fall. Vad gillar du för musik då? Ja, jag gillar lite mer klassisk rock, typ... Eller Guns N' Roses och sånt. Gillar också Arctic Monkeys och... AC/DC. Lunar Skunner då och sånt. Lunar Skunner, det är bra. Ja. Ja. Muse är ganska bra också, tycker jag, och sånt så. Nej, det hände ju en liten situation på träningen, har jag hört, i Spall. Och din tränare kom och sa att du skulle få sitta på bänken. Du bara, jag bryr mig inte, jag kör poängar ändå, mannen. Ja. Nej, alltså. Det är kul att man får betalt varje månad, men jag är här att spela fotboll. That's it. Öron glitchar borta. Nej, mina öron glitchar fortfarande. Okej, okay, vi har 19 kvar, Sauli. Ganska liten yta. Ja, jag också ser, men jag ser ingen personer. Nej. Om vi dansar kanske? Tillsammans? Det kan vi göra, men... Jag vet inte om jag har en bra chans. Du har den. Jag har bara... Nej, jag har ingen danser i min... Där kör den. Den är bra. Den har du köpt! Ja, för att jag har fått 400 V-bucks från alltså spelet. Okay. Utan battle pass, så okay. Det var bara 200. Jag ser en kill 165 i Broken huset. Då säger i chatten att det ryktas om att du gillar High School Musical. Eller, vill du komma också? Det finns en kille här. Jag kommer. Men du gillar High School Musical, säger de i chatten. High School Musical? Ja, det var kul att kolla tidigare. Jag vet inte om jag gillar det längre, men... det var kul att kolla tidigare. Mm. Det finns en där kommer nu. Två killar. Jag träffade två gånger en. En har en sniper, så... Då faller ner. Alltså, jag träffade en igen. Han har sniper, så jag vill inte... RPG! Okay. Oh shit! Oh shit! Vart fan igen? Där är han. Bravo, Lukas. Det finns andra också. Ah! Lukas! NEJ! Han gör så jävla mycket där, man har 2 HS på mig. Fan. Nej. Jag spelar lite dåligt för att jag byggde upp bredvid en trä, så jag... När han skjutade en RPG, I didn't realize, hur man säger. Jag kom inte ihåg att det var en trä där. Jack Dahlberg skickar 5 spänn och så frågar han så här. Känslorna inför Juventus match med 40 000 på läktaren, hur är det? Det är svårt att beskriva, för att
Man försöker bara gå in och göra vad man har gjort hela livet, så jag vet att jag kan spela boll. Men det är lite speciellt när man vet att man spelar mot de bästa spelare i världen, kanske mot Dybala och Higuain och sånt, så det är svårt att beskriva känslan. Det är något speciellt, något jättespeciellt. Jag förstår det. Ja. Det är liksom en det har varit en dröm för mig att spela mot de bästa spelarna. Nu får jag den chansen, så den är en speciell känsla. Jag förstår det. Men du är mer nervös när du möter mig på FIFA än när du möter Dybala. Exakt. Nej, men det är också en sak, om man är nervös eller inte. Nej, jag tycker inte jag har varit nervös innan stora matcher, innan Inter och sånt. För att du är mer excited. Ja. Nej, men jag, exakt. Jag vet vad jag kan göra. Jag har tränat på hela mitt liv. Om det räcker inte, det räcker inte. Om det räcker, det räcker. Man kan inte göra mer än vad man kan, så. Nej. Ja, men precis. Så. Det är rätt inställning. Exakt. Pleasant Park. Vi ska hälsa på Saulis hus. Aj, aj. Wilmer i chatten säger att jag hade inte kallat Sauli för salty Sauli om han inte var en strippa och hade spelat i IFK Göteborg. Okej, okay. Wow. Nej, det är svagt. Han verkar lite salty. Nej, men vi har spelat bra matcher mot IFK Göteborg. Vi torskade 1-0. Jag kommer ihåg matchen för att det var lite min mål, eller mitt mål, när de gjorde. Jag kommer ihåg jättebra faktiskt den där matchen. Men... Det var ditt fel? Ja. Nej, inte mitt fel, men... Ja, mitt fel, okej. Okay. Du kunde ha gjort det bättre. Exakt, exakt. Hitta en score igen, alltså. Vad hände? Alltså, hitta score varje match. Men det är bättre att hitta än inte att hitta. Oj, jag klagar inte. Jag har hittat en skar den här månaden, liksom. Tidigare. Och sen, idag, liksom, vad fan som händer? Aj, aj. Jag har en green pump för dig om du vill, jag har en blå. Ja. Du gillar inte pump, eller? Jo, jag gillar pump, men jag gillar inte shotguns alls. Jag tycker att de är så ojämna. Man träffar, skadar 20 ihop, liksom. Alltså... Ja, och kör du med SMG, eller? Ja, eller pistol. SMG. SMG. Ja. Eller pistol. Jag gillar pistol mest. Fan, alltså varje gång vi dör, det är för att det kommer fler lag. Eller liksom... Ja, det är sant. Jag ser ingen personer. Nej. De verkar vara rätt ensamma. Men det måste vara någon här. Det är ju Pleasant Park. Ja. De frågar om du har gjort självmål någon gång. Ja, jag gjorde en mot Helsingborg. När vi vann 2-1. Det var faktiskt 1-0 mål i början i andra halvlek för dem. Och ja. Men sen jag gjorde en passning till Oforis mål. Och jag gick upp i slutet i matchen och de gjorde en glidtackning och jag gick ner och vi fick en straff. Och vi gjorde 2-1 på straffen, så. Mm. Så jag gjorde en självmål, men det var en självmål i match när vi vann, så. Det kändes inte så tråkigt. Det är nice. Vad heter det? Jag för mig att, vilka fan, var det när ni mötte Djurgården förra året? När du blev fälld? Var det så? Ja, det borde ha varit straff. Det var exakt den situationen när jag tunnlade Une Larsson. Ja, just det. Ja. Men det är lugnt, vi vann ju matchen, så. Ja. Men du borde ha haft en straff. Ja, det är sant, men jag skulle inte ha skjutit den straffen, så det är lugnt. De undrar om du trivs i Spal? Jag trivs i Spal, är en jättebra klubb. En speciell klubb i, alltså, här på stan. Det är liksom... Ja, du är här. Ja, jag var lite rädd. Ja, jag trivs jättebra. Här. Alltså... tack! Jag har 6 minis också, by the way. Ja, men ta den här då.
Yay! Ja, oh, jag trivs inte bra i spel. Jag vill bara spela lite mer boll. Men just nu har jag, efter mina skador, har jag suttit på bänken ganska mycket. Men klubben och staden är jättebra och italiensk mat är något speciellt. Ja, oh, herregud alltså. Jag vill också äta italiensk mat varje dag. Ja, oh, det gör det. Men jag tror jag att vill. Italien är lite olikt. Ja, du vill, okej. Okay. Ja, så. Ja, jag gillar matkultur. Och så lite vin varje dag till middagen. Och... inte varje dag, men alltså, vinkultur är lite annan än i Skandinavien. I Skandinavien, alltså, alkohol är mer alltså, alkohol och sånt. Men i Italien, vin och sånt är mer matdryck. Det finns en kille i East, jättenära. Finns inte längre, knockad. Jag tar kistan nu. Jag vet inte vart är hans kompis. Jag tror han måste komma snart, så jag lämnar honom för att jag vill att annan kommer också. Nej, är du rakt 60? 60, okej. Okay. Oj, jag ser. Nej! Snodde du honom! Du är salty nu. Jag bara en träff och han dog. Jag vill ju bara dansa. En krona från Gabriel Johansson. Han skriver att han hoppas att vi vinner. Vill du ha green pump? Nej, jag har heavy shotgun. Heavy shotgun, wow, okej. Okay. Just det! Vem är salty nu? Nej, det är teamspel så jag gillar bra. Du har heavy shotgun, jag är jätteglad. Du är salty! Säg bara att du är salty. Jag är jättesalty. Jag är också. Jag tar en stor potion här. Dali! Har du byggt här? Jag? Nej. Jo. Jag har inte byggt något. Sluta vara salty. Du har byggt. Okej. Ska vi till anarki eller? För att jag gillar inte gå south från Loot Lake. För om vi kör south, det finns så mycket folk där på Tilted och mellan Loot och Tilted också. Så. Jag förstår. Eller om du vill. Vi kan köra dit också, det spelar ingen så stor roll. Men om vi vill vinna, jag tror den är bättre att gå dit. Gå hit, menar jag. Ja, det här blir jättebra. Mm. Vilken är din favoritartist då, förutom Lordi? Förlåt, jag hörde inte, för att en kille skickade en PlayStation-message för mig också. Jaha, vad ska jag ha? Att du är salty Sauli. Rakt 90. Rakt 90, okej, okay, jag kommer. Nej, det var ingenting, det var en stolpe. Okej. Okej. Men kul att du är vakna. Kul att du lever i alla fall. ja, men precis, jag är inte död. Du är färdig. Mm. Är det så här för dig också att när man byter vapen så försvinner det? Ja, ibland det har hänt också för mig. Två gånger eller något, det har hänt. Inte så ofta. Händer det för dig nu eller? Ja, hela tiden. 10 gånger per game kanske. 10 gånger per game? Ja. Men det måste vara att du gör något fel. Det är, alltså. Nej. Jag försöker dansa bort det, men det spelar ingen roll. Ska vi till Anarki kolla om det finns folk där eller inte? Ja, kom igen. Glöm inte att langa en sub allihop. Kom igen. En sub för Salty Sauli. Oj, oj. Nej, jag tror det finns ingen här. Jag har noll kills. Det är lugnt. Det finns kille rakt east, ganska långt borta. Ska du gå och ragga på honom, eller? Tror han är ensam för att han... Ja, men då gå fram och ragga på honom då. Jag vill inte göra ensam. Du har noll kills så kanske du borde göra en också. Jag är din wingman. Men kom då. Du är wingman, kom. Ja, men jag kommer ju. Ser du vart han är? Ja, är ni i fortet eller?
Ja, exakt. Det är en liten, vad är det? Jag vet inte om det jag kastar, jag kastar mina granater mot den. Kasta. Nej, och två stycken! Träffa tre skott på hand till höger. Ja, jag har också en på höger. Knockad. Ja, bra gjort. Nej, men vad fan, Bing! Jag dödade den där killen i alla fall. Ja, bra. Eller du dödade honom. Det finns en bara, ja, jo men. Han sitter ju där i. 31, 62, men det var shield fortfarande. Ja, han har 100 HP kvar. Jag träffade igen. Dale! Bravo, Lucas. Bravo. Yay! RPG, Scar. Yay, Scar för mig också. Tar du RPG eller? Mm. Okej. Här är... Du kan få ta min shotgun om du vill, så kan jag ta SMG. Oh, om du gillar inte shotgun så tack. Ja, men ta den. Jag tar SMG. Klart. Jo. Om du vill ha en... mina... Det finns bara två, okej. Men det är två i alla fall. Har du assault ammo? Jag har bara 77. Ja, jag kan ge dig lite. Alltså, 77, det är ganska många, men jag tänkte om du har typ 400 så. Nej. Ditt fort 160. Det sitter den där i. Vänta, jag drar en RPG mot den. Jag tror att den här kommer skada honom. Jag gör lite damage innan RPG går in. Oj. Träffar? Jo, du träffar forte, men jag vet inte om du träffar killen. Jag tror jag inte. Okej, okay, han bygger in sig där nu. Ska vi ditåt eller? Han har ju... Han är ganska högt upp då, men... Ja, men vi bygger oss upp. Kom, vi går på höger sida om det röda lilla huset här. Ja, absolut. Och så kommer vi upp på berget lite, ovanför honom. Liten berg där. Jo, det ska vi. Bravo, Lucas. Bra taktik. Mm. Jag har fortfarande där, för att han bygger inte nu. Ja, jag tror att han är där. Han är i närheten. Ja, oh, men vad fan? Oj. Vad fan då? Jag fortsätter. Ja, fortsätt. Gå, gå, gå. Var aggressiv. Kom igen, Vaisenen! Vart är du? Kom då! Det är dropp här precis nedanför. Nej, han är inte här alltså. Nej. Han är inte här. Tråkiga nu. Ska vi ta droppet eller? Om det är där, varför inte? Jag brukar en liten hus för mig här. Ja, fint. Sniper, guld sniper. Nice. Okej. Jag kommer upp till dig igen. Jag hatar att... att alltså edit stairs. Det är så alltså... Ja, de är så irriterande. Jag alltid gör fel första gången och sen jag försöker igen och... Nej, jag hatar stairs. Det finns 9 kvar bara, så vi har ganska bra position. Jag ska ta ner den trän. Okej. Okay. Jag har en, jag har 2 launchpads och en vad heter det? En campfire. Oops, sniper sydöst. Så. Oh, tunneln. Tunnel också. Okej, okay, jag kommer. Han sitter här. Skada honom. Knockar den. Den andra sitter där i. Dale! Jag hämtade inte, jag alltså hinnade inte ens. Vart är snipern? Southeast. Nu har jag lite med ammo. Det är 2 killar där. Okej. Okay. Men jag har också en sniper så.
Träffade en 66. Träffade honom tre gånger, vita kaninen. Ja, ah, de gick bort. Säker? Ska vi pusha eller? Jag har launchpad. Mm. Okej, okay, de pikar, det var nära. De pikar. Ja. Jag springer ner deras jävla skit. Mm. Nej, de har... Jag vet inte. Okej, okay, jag kommer också. Om du... Glöm inte att langa en sub allihop. Jag springer. De är till höger, eller vänster nu. Åh, oh, fuck ass. Orkar inte. Vänster nu. Vart är? Döda en. Eller knocka en. Kaninen. Vad blir det? 140. Bakom kullen. De är uppe på berget här, 140. Sänkte en. Pusha. 140. Där, du såg honom hoppa där. Jag tar launchpad. Nej, jag har ingen aning vart det är de. Rakt 150. 150 här. Ja, ah, perfekt. Ja, men allvarligt. Ja, men Sony! Nej! Nej! Han är jätteskadad. Bra! Ah! Jag trodde du skulle börja skjuta på honom. Wow! Jag missade två gånger. Åh, jag såg det. Men sen jag byggde upp, så det var lugnt. För han kunde inte bygga, jag kunde se den. Har du någon medkit? Det finns, nej, bandage. Jag har två minis för dig. Vill du ha bandage också? Ja, tack. Hur många? Tre. Här. Tre behöver jag. Mm. Tack. Oj. Gabriel Johansson, ytterligare en krona. Det finns medkit här om du vill. Jag kommer. Vi måste springa inåt igen. Ja, det ska vi. En krona från Gabriel Johansson. Och sen en krona till från honom. Han vill att du ska dansa lite och så ska han hälsa till Sauli. Det finns det finns en... Oj, jag nästan träffade. South. Jag ser. Du får hälsa tillbaks till honom nu, Gabriel Johansson. Absolut. Hälsningar, Gabriel. Det kan vara två sista där nu, så. Ja, det är det. Och jag ska också ta en minishield. Mm, det är bra. Så det var faktiskt en ny toppdonator. Albert Petersson, 40 kronor. Jag ska skriva in efter gamet. De försöker skjuta på mig. Men jag är lugnt. Det kommer RPG på mig. Det är lugnt. Jag kommer fortfarande RPG. Jag kommer skjuta ner. Han kommer ramla ner nu här, tror jag. Nej, det gjorde inte alls. Har du rockets eller? Jo, fem. Droppade. Vänster. Åh, jag vänster. Ser. Vart är du? Både två där. Det finns både två där. Nej, hur jag missade det där. Igen! Oj! Oh, fuck. Uppe. Dalle! Snyggt, Sauli! Aj. 10 elims totalt, det var bra. Ja, det är okej. Det är alltid bra när det är två siffror, tycker jag. Ja, precis. Jag ska bara ta lite vatten. Oh, hämta. Ta det lugnt. Jag kan berätta en annan rolig historia för chatten. Så. Ska vi se, jag ska byta skin. Nej, fint. Du vill bara visa att du har lite olika skins och sånt. Ja, eller hur. Albert Petersson som sagt, 40 kronor. Tack så mycket för det. Jag ska också köpa skin. Ska du? Jag tog bort min ryggsäck. Alltså. Gabriel Johansson skickar ytterligare en krona. Han frågar om jag kan börja spela CS. Nej. Nej. Det är skitspel. Grym historia, skriver de i chatten.
Vi kan stoppa nu, alltså det gick inte riktigt bra så. Okej, okay, nu tar vi back to back. Ja. Vart ska vi? Retail, tomato. Tomaton. Listen. Tomaton. Okej. Okay. Jag gillar att landa på huset där. Så. Ja, men gör så. Okej. Okay. Ja, Sauli är i Italien. Stämmer. Jep, det stämmer i Ferrara. Ferrara. Efter två träningar idag, lite trött. Har du lärt dig att vara charmig som en italienare ändå? Hade jag lärt mig? Att vara charmig, alltså charming som en italienare. Ja, men alltså, jag var innan jag kom hit också så. Så, nej men, ja, jag måste säga, jag ser i italiensk kultur lite mer än i svensk kultur att folk är lite mer charming och sånt så. Ja, lite mer amor. Okay. Exakt, amore. Mm. Jag pratar ju spanska så att, det är därför. Ja, ah, det gör du, jag kommer ihåg faktiskt. Mm. Ska vi se, Dali. Mr. Worldwide! Sauli nu! Vad säger du om du får scar igen? Du vet att jag kommer få scar igen. Jag har två hunting rifles nu, ingen annan. Ingen annan. Herregud. Yes, jag hittade också en. Woop! Tactical. Woop! Hype! Grey, okej, okay. Men det är bättre hunting rifle om vi träffar någon. Ja, okej, okay, nu hittade jag pumpen också. Vad bra. Dale! Igen hunting rifle! Ha! Tre hunting rifles i samma huset, vad händer? Det är sjukt. Tre stycken. Jag ser det var två ingen som landade här eller? Två stycken borta vid mig. Jag kommer. Jag vet jag två bara husen här. Så. Jag bara shotgun så jag kommer med shotgun så jag ska pusha. Jag knockade den. Wow. Jag såg honom så han stod helt still så jag tänkte jag skjuter. Jag tror att jag kan ta dem båda. Jag kommer också för att ja, att vara säker. Mm, det är bra. Litar du inte på mig? Okay. Det gör jag. Jag litar på dig. Vi vann ju precis tillsammans så. Ja, det menar han är här nere okay, vid tegelhusen. Han är här nere vid huset. På vänster sida. Jag tror han kan reviva nu. Jag pushar lite. Ja, jag med. Dale! Jag träffade 109. Sen du. Nej. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Det är lagspel. Mm. Ja, men nice. Mm. Jag tar Bookie Bomb. Vi blir raidade utav drama. Tack så mycket allihop som kommer därifrån. Kungar och drama. Jag har shield. Vill du ha den om vi hittar mini shield så jag kan använda dem? Mm. Sure. För att du är MVP just nu så. Dale! Vi behöver börja springa lite mot zonen igen. Mot zonen? Jag som vill dansa. Okej, okay, sen dansar vi. Dansa, jag kommer. Jag får aldrig dansa för dig. Jag waver bara. Ah. Kärlek. Amor. Gillar chatten när vi dansar eller? Jag tror, de gör ju det. Oj, vad bra. Då måste vi dansa. Gabriel Johansson, ytterligare en krona. Han sa att vi kommer vinna igen. Petter Jörnlin, en krona. Totti FC är bäst. Green okay, Assault. Cool. Yay.
Vilket är ditt favoritord på italienska då? Favoritord? Ja, eller... Ja, det vet jag inte. Jag har lärt mig så många ord så... Skulle du säga att man pratar fulare alltså på fotbollsplan i Italien än i Sverige? Pratar fulare? Vad menar du? Ja, alltså det är, man svär lite mer och sådär. Det tror jag. Men jag tror i italiensk språk så det är alltså... Det är mer normalt. Ja, det är jättenormalt att använda ganska mycket lite ord som för mig it sounds, det hörs ut. Det låter. Vad, exakt, det låter lite värre än vad det faktiskt är för dem. Men, ja. Men jag brukar inte använda så mycket svärdord och sånt så. Nej, det är bra. Får du höra det, Coronoto mycket? Ha? Får du höra Coronoto mycket? Coronoto, nu din svenska är svårare nu än vad det var tidigare. Jag vet inte vad hände. Ja, det är italienska jag ju. Jag fattar inte. Alltså. Aj, aj. De vill att vi ska göra en Stairway to Heaven. Okej, okay. Det kan vi göra. Ska vi göra det nu eller nästa spel? Nästa game. Okej, vi gör det nästa game. Inga problem. Nu säger att Sauli vill strippa. Så de vill att vi gör Stairway to Heaven och att Sauli ska strippa. Okej. Okay. Ja. Det är inte så svåra. Vi ska göra en sak från de två. Jag kommer inte att berätta vilken, men Ni kommer märka. Aj aj. Jag tänkte lite också om en dag jag ska också börja min YouTube-kanal eller så. Ja, men det tycker jag du ska. Vilka skulle vilja se Sauli göra en YouTube-kanal? Alla skulle börja dansa. Alla skulle börja dansa? Okej, okay. Ja. Men ingen kommer att följa min kanal, bara dansa lite och sånt. Nej, men... Jag har följt YouTube så mycket hela tiden och nu har jag lite kompisar som kör YouTube också. Till exempel du kör YouTube och jag tänker att vi är kompisar nu så. Ja, jag tycker du får ju förbereda dig för efterspelarkarriären. Ja, exakt. Det har jag tänkt på. Eller också, eller det är ganska tufft jobb så kanske jag måste vänta lite innan. Men jag vill spela lite mer fotboll så det är kanske lite för mycket men... Ja, jag kanske börja spela lite fotboll då, kanske. Så att fundera på att börja med fotboll, Sauli. Wow. Wow. Alltså tidigare det var hearts för dig. Det var hjärtor. Hjärta. Nu är det så. Nu är det GG och ciao. Oh, ciao. Carl Nogen skickar en krona. Han undrar om vi gillar ägg. Gillar vi ägg? Gillar vi ägg? Ja, ägg. Gillar vi ägg? Vad är det för fråga? Han undrar, okej? Okay? Alltså, ägg i riktigt liv så jag äter ganska mycket ägg. på lunchen och yay, minishields. Förlåt, det var mig förlåt. Sauli, är du inte sugen på att flyga lite? Flyga lite? Yeah, nej! Vad bra. Du skulle ju flyga över kanten ju! Men jag är så bra spelare så jag kan äkta mig lite med sånt spel. Nej, jag tar boogiebomb. Jag tar också hunting. Nej, boogiebomb eller hunting rifle. Boogie. Har du många medium bullets? 55. Ja, jag har 66 så jag kan inte göra något riktigt om någon kommer. Men det är lugnt. It's our mountain. Det är vårt berg. Salt i Sauli-chatten! Igen. Varför?
Vad har jag gjort nu? Varför inte? Det är sant, det är jättesant. Det rimmar ganska snyggt och sånt, så alltid savlig. Jag tänker gillar den faktiskt. Gabriel Johansson skickar 5 kronor och skriver någonting på finska, men jag tänker inte försöka uttala det här. Du kommer inte förstå vad jag säger ändå. Okej. Om du vill försöka, jag kan försöka. Okej, vi har försökt då. Okej. Voit, voita, tämen, helposti, ja olet paras. Ah, du kan alltså du kan dela med det ganska lätt. Jag tror han menar spelet. Alltså Fortnite-spel. Du kan vinna ganska lätt. Ah. Och du är bäst. Ja. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack, Saul. Tack. Vad snäll du. Wow. All right, guy. Var finns folk? Jag vet inte. Jag försöker dansa. Vi är precis i, alltså... Det är Dusty Depot här. Ah, här är drocknarna för mig! Okej, jag kommer, jag är lite för sent. Nej. Jag kommer. Oh, fuck, en jävla buske! Men vänta! Var är han? What the fuck? Han dog. Okej. Men jag kunde inte byta vapen, det fuckade. Ja, jag dödade honom i alla fall. Vi är också i nästa area. Nästa blablabla. Zone. Ja, nästa zon, exakt. Förlåt allt om min svenska är lite dålig, men jag är ju finsk kille. Jag har bott i Sverige ganska långt, men länge. Det var länge sen. 8 månader sen. Ja, det är ju hur länge sen som helst, alltså. Alltså... du har ju sniper här om du vill ha. Du tog den kanske? Nej, jag har inte tagit sniper. Den ligger där. Har du en? Den ligger där nu. Okej, jag kan hämta. Nu har jag bara 39 assault, så om du fick något. Ja, jag fick lite. Det finns sniper där. Jag har 2 mini, jag lämnade sniper. Låt mig dansa. Jag lämnade min... jag måste byta nästa spel. Jag byter så att jag har en dans jag kan göra. Eller jag har bara de gamla danser, men i dans i alla fall. Ja, men det är viktigt att du har en dans. Fort, rakt 220. Oh, jag ser. Ser du hans huvud där? Jo, det gör jag! Fan! 105! Det var bra! Tog du? Oj. 105, men han knockade inte så. Jag fick honom inte. Ingen huvudträff. Oj. Men 105! Det var bra i alla fall. Det är bra. Det gillar vi. De är 2 stycken. Nej, kom igen. Fuck. Nu. Vi pushar dem. Okej, de ser ut ganska dåliga spelare så. De är jättedåliga, de har ingen skin heller. Alla som inte har skin är dåliga. Wow! Lukas. Ja, vadå? Tog du honom eller? Nej, jag kommer. Okej, det är några som har pushat dem nu. Okej. De dog. Okej, de är här. Okej, jag kommer. Jag ser en. Kör Lukas! Han bokar uppåt också. Du är över... Du är över honom. Nej, han hoppade ner! Ja, han hoppade ner. Det gjorde han. Det gjorde han snyggt faktiskt. Han är här under mig. Han är under. Jag vet inte bara vart det är. Han är rakt under. Okej. Okay. Dalle! Surprise! Träffar honom med ett skott till. Dalle! Bravo. Jag missade alla mina skott där så. Ui, egg launcher. Vill ha lite medium bullets? Ja, jag har 54 nu så. Tack. Har du några light bullets? Jo, det har jag. Här, du får alla 300 för att jag brukar inte använda. Det finns 2 droppar här, ska vi hämta dem eller? Vad behöver du?
Vet inte riktigt. Shield. Det finns två killar där. Oj, oj, oj. Jag har 16 kvar. Jag ser dem. Jag kommer. Okej. Okay. Oj, oj. Jag kommer. Nu, go. Nej! Jag träffade han ganska många gånger, en av de två. Ah! Kör, Lukas. Båda två pushar. En och bakom. Nej, fuck! En bakifrån. Byggnad. Nej! Fan! Nej, han tog HS på mig. Någon snipade en av dem. Ja, jag fick den killen. Bra, Lukas. Ja, whatever. Nej, men tyvärr för att... Nej, det var två killar. En kvar. Nej. Det var lite svårt. De såg mig och jag såg dem samtidigt, men de började skjuta. Jag hade 16 kvar efter 2 sekunder. Det var lite svårt efter. Carl Nogren skickar 1 krona och så vill han ha svar på översättning på det här. Hallå Atko. Ime Hauska. Hallå Atko. Ime Hauska. Haluatko jotain haus. Haluatko on nonting. Ime. I-M-I-E-E. Ime. Ja. I-M-E-E. Ja. Det menar att vill du... Jag vet inte faktiskt vad det är på svenska, men... Ja, ingenting viktig. Det kan jag säga. Okej. Ja, det är bra. Okej. Vart vill du? Jag vet inte. Bestäm du. Ah, ska vi till Wailing Wool som vi kan göra... Vi ska just det! Stairway, ja. Ja. Okej, vi ska dit. Dale! Glöm inte att subba också. Subba. Är det fler här? Tror du? Ja. Det är ingen annan här, nej. Nej, jag tror det inte. Det är ju Wailing Wood, så. Jag brukar aldrig landa här. Jag har gjort Stairway to Heaven 2 gånger. En gång vi vann faktiskt. Det var squad-spel, så... Vi vann, och en gång... Vi hittade launchpad och sen det var några kvar och vi lämnade och sen vi torskade, så okay. Det hade varit bättre att stanna där. Vad heter det? De frågar hur lång är du i chatten? 191 eller något. Så ganska långt, inte jätte men ganska långt. Mm. Jag gillar att tänka. Jag gillar att tänka, men det är ändå inte kort. Nej, no, det är sant. Men jag är ju mittback, så mittbackar behöver vara... inte behöver, men... Men... ja, det är en fördel om man är lite långt när man är mittback. Okej, det är några här, 290. Okej, jag kommer. Jag har bara... Jag har inga vapen alls. Okej. De springer iväg. Då kommer jag. De springer iväg. Okej. Jag har vapen nu, så jag kommer lite närmare. Shit, ser du cirkeln? Oj då. Du springer iväg, vart är du? Ja, jag försöker komma till det här huset här. Så jag kan få ett vapen. Berätt mig om du behöver hjälp. Ja, jag bandage. Nej, alltså han springer ju iväg. Men vi måste springa igenom tomato och sådär. Okej, jag tar lite wood för om vi ska göra Stairway to Heaven, så behöver vi lite. Samma. Nej, jag ska köra med Tactical och spel. Tactical? Tactical shotgun. Stå och skjuta på dem från himlen. Det är sant. Det tänkte jag inte. Okej, då ska jag ta...
Då ska jag ta hunting rifle kanske. Hmm. Jag lämnar mina explosives. Mm. Jag har mini shields och bandage. Det är bra. Explosives behöver du inte. Ja, i... Fatta en guided missile och stå där uppe och skjuta ner. Oh, wow. Det skulle vara så skönt. Fast du får bara en chans. Sen kommer de att se dig och så... Vad står det i matchen då? Kanske är det bättre att inte ha den. När man kör spelet. Kanske inte. Sevilla Bayern München 1-1. Juventus Real Madrid 0-1. Hmm. Här är en kista, nice. M4, nice. Nå här. En slurp, det är bra. Det är bra. Slurp, slurp. Vi måste börja springa så. Hur mycket är trä har du? Ska vi springa lite närare först och sen börja bygga upp eller? Ja, lite närmare. Ja. Vad heter det? Hur mycket trä har du? Hur mycket wood? 720. Gör så att du får 900. Okej. Okay. Jag har 30 också, brick och 60. Ja, jag bara de undrar i chatten om du vet vem Olle Lito är. Olle Lito, jo det vet jag faktiskt. En FIFA-spelare också, eller hur? Ja. Ja, en YouTuber så. Det vet jag. Hur vet du det? Jag har inte följt. Ja, jag vet vem han är. Eller vet inte vem han är, men jag vet vem är Olle Lito i YouTuben. Men jag har inte följt honom, men jag vet. Okej, okay, coolt. Hur är det möjligt att jag har 28 medium bullets? Man borde få 30 när man får en vapen, eller hur? Ja. Så hur kan jag ha 28? Jag har inte skjutit någon bullets. Olle Lito blev lite förvånad över att han visste vem du var, eller att du visste vem han var. Ah, okej. Okay. Kom, vi måste börja bygga nu. Kom. Jo, jag kommer. Jag kommer. Jag kommer. Aj, aj, aj. Aj, karamba. Det här blir tufft, hörru. De kommer se oss alltså. Men vi gör ett försök. Vi gör ett försök. Kom. Jag stannar lite mer. Jag kommer lite efter. För om de säger det, jag kan fortfarande gå tillbaka. Okej, okay, jag kommer då. Jag kommer. Ja, det är bra. Ja, det finns ingen som har börjat skjuta så. Nej, inte än. Okej, okay, nu. Nu börjar någon. Nej! Jag går tillbaka, tja! Nej! Tja, Lukas! No! Va? Jag kommer! Lukas, jag kommer! Är du på trä? Ja. Jag är träd. Döm dig om jag tar bort trän eller? Nej, jag hoppar ner nu. Aj, aj, aj. Vi försöker igen, eller? Ja, jo, jo. Jag måste bara börja springa. Oliver Veyrynen skickar 5 kronor och skriver hälsa Veysen att vi saknar honom i AIK. Ah, tack så mycket. Jag kommer att minna alltid min tid i AIK med kärlek så. Ja. Kör du eller? Tack så mycket. Ja, jag kör. Dale. De frågar om du bastar mycket i Italien. Bastar? Menar du att bastu, att man går till bastu? Ja. Nej! Nej, inte igen! Inte igen! Det går inte så bra just nu. Nej. Stairway to heaven. Ja, inte så mycket för att det finns inte riktiga bastu riktigt här. Det är bara... Alltså... Lucas in och din stick the landing. Vi gör ett försök till. Ja, vi kan absolut göra det.
Ja, det finns inte så mycket. Om det finns, det är bara 50 eller 60 grader, så det är inte riktigt. Det är ingenting liksom. Exakt, så jag brukar inte göra det här så mycket, men alltid när jag åker hem till Finland så kör jag lite bastu, så bastar jag lite. Det är nice. Jag gillar bastu jättemycket. Bredvid en lake, vad är det på svenska? Sjö. Ö. Okay. Inte ö, bredvid sjö. En, ja. Bredvid, exakt. Sen efter bastu bara gå ner till vatten och sånt, så det är perfekt. Mm. I sommaren. Och sommaren i Skandinavien är bara 3 veckor, så man måste använda den tiden. Ja. Så är det. Här i Italien, det är lite mer för att... När jag kom hit, det var faktiskt min första träning efter vi kom tillbaka till Ferrara från berget. Vi hade en träningsläge. Så det var 42 grader. Det var lite för mycket för mig. Jag kunde inte ens springa efter 5 minuter. Nej, fy fan. Alltså, det är för varmt. Ja, det är för varmt. Vi tränade typ klockan 8. Okej, vi kör. Det var typ, vi tränade typ klockan 8 på kvällar för att det gick inte att träna. Nej. Tidigare. När tidigt. Solen var upp. Det är för varmt. Ja, exakt. Lukas, nu får jag fan vinna. Ja. Hej. Det var min kompis som kom in. Nu får ni fan vinna. Tack Adam, tack. No pressure. Vi har ju vunnit en så det är bra. Ja, men precis. Aj. De frågar om du har mött Juventus. De frågar? Om du har mött Juventus. Jag har faktiskt inte varit på planen. Jag var skadad första match och på bänken i andra match. Jag har mött Lazio och jag har mött Inter. Det var en kille som kom hit. Nej. Och han springer bredvid mig nu. Nej. Jag vet inte. Okej, han dog direkt. What? Dödade de? Ja. Dalle! Han var med default skin och försökte öppna chesten, så det var ganska lugnt. Vad heter det? Om Djurgården kommer och säger du får 50 miljoner kronor om året, alltså 5 miljoner euro om året, spela i Djurgården. Jag fattar att folk gör fråga sånt saker, men först och främst, det kommer aldrig att hända. Ah! Sen... Jag blir skjuten på! Jag kommer... Skynda dig, Samle! Jag är vidrädd! Var är han? Där han kommer. Han är under mig någonstans! Jag har ingen vapen! Jag knockade en. Det är en som ser mig. Jag har 2 HP alltså. Okej. Han är... Alltså bakom en 3. Jag vet inte. Han är bara där. Jag kommer pusha för att han försöker ta upp hans kompis. Stopp! Nej, fuck this alltså. Nej! Oj! En shot! What? Wow! Nej. Men va? En shot! Okej. Okay. Vi spelar ett game till normalt va. Stairway okay. Wing är bra. Det går ingen bra. Ett normalt sista game. Vi har streamat lite över 2 timmar. Det har varit kul ändå. Ja, det har varit jättekul. 2 timmar, wow. Tiden går snabbt när man njuter. Förlorar. Alltså... Nej, vi har vunnit en. Ta det lugnt. en. Ja, bara en, okej. Okay, men vi har ju vunnit. Det är viktigaste. Jag gillar att tänka så att varje dag när jag spelar, jag behöver vinna en. Och sen om jag vinner med, det är bonus, men om jag vinner inte, jag kommer inte att sluta. Då blir du salty. Exakt. Salty Sauli i chatten! Men jag är ju salty Sauli så. Ja, det är bra. Salty Sauli. Favoritställe, Salty Springs. Okej, okay, vi kan göra det. Tror du att AIK vinner SM-guld i år?
Det tror jag faktiskt. För att det har varit mycket som har hänt i spelartruppen i Malmö. Och AIK har haft ganska bra kontinuitet, hur man säger. Ganska kontinuitet. Ja, men, exakt, med spelare. De har ganska mycket samma spelare de hade förra året. Och samma tränare en år mer med 5-3-2 och sånt. Så jag faktiskt tror att de kommer att vinna i år. Och det är svårt att, när det finns Malmö och andra bra lag också, men jag hoppas på det och jag tror på det. Så. Ja, men det är bra, det är bra, det är bra. Ja, det finns så mycket folk här nu. Jag landar i det lilla huset mitt emot det blåa. Det är någon i min hus och det var ingen vapen på taget, så. Ja. Vad är mina scars? Jag får inga scars längre, Sarling. Jag har ingen vapen, ja. Okej, jag kommer till det då. Oj, jag hittade en chest. Jag försöker ta chesten. Okej, nu har jag vapen. Jag knockar en kille här. Jag knockade en. Nice. Det finns andra här. Kommer, chilla. De lever en illusion här i chatten om att Malmö kommer vinna. Här borta vid mig. Jag kommer. Men snälla, hopp. Jag ser det. Snyggt. Är du det? Bredvid mig. Jag vet inte varifrån faktiskt, men någon försökte skjuta. Säker? Jo, säkert. 100%. Nu är det konstigt för att jag ser ingen. Nej, det är personer. Men 100% någon försökte skjuta på mig. Efter vi hade dödat en andra kille. Jag har en mini för dig om du vill. Oh. Här! Knockout. Jag kommer. Döda. Var det två eller? Ja. Bra, det var lätt. Ja. Har du minnet? Jo, här. Hey, jag glömde byta så. Ronaldo har gjort mål, sjukt mål tydligen. 2-0 nu eller? Mm. Tydligen galet mål. Ja. Mitta? Okej. Okay. Förlåt, det var min frun. Börja vid mig två. Han är ett hopp. Fan, Samuel, du får ju börja hjälpa till nu, alltså. Nu får du fan skärpa. Det är ett teamspel. Jag har gjort precis. Lite damage på dem. Du bara dansar. Jag ska kolla upp målet efter den här streamen. Tro mig. Jo. Bicykleta tydligen. Ja, jag hörde min fru faktiskt skrek från bredvid TV. Ronaldo gjorde ganska bra mål. Det var detta, min finska där. Jag har 5 kills. 10. Wow, jag har 2. What? Har du bandage eller någonting? Jo, 5, förlåt. Här, du kan få allt. Du ballar rött kort. Du ballar rött kort och 2-0 för Real Madrid. Hejdå! Okej, okay. Jag kanske litade för mycket för Juventus, på Juventus, men... Oh! Jag blir skjuten på söderut. Jag kommer. Han är där över dig. Jag träffar ser. 3 skott. Jag ska ladda 99. Nej, alltså, nu får du för fan börja skjuta lite. Det är lugnt, jag bara, det är bäst när jag bara gör så att jag bygger upp och försöker att hålla mig kvar i spelet. Och sen jag lämnar allt jobb för dig. Ja, men här är en mini för dig.
Salty Sauli. Men det går bra just nu. Jag har 2, du har 6. Har jag 6? Ja. Är det du säger? Jo, du har 6. Hur mycket Aram har du? Hur mycket Aram har du? 50. Okej, fy fan. Jag är 38. Det finns minis här om du vill. Nice. Här är en mini för dig. Jag lämnar den utanför. Mm, kom. Ska bara lite material. Jag ska bara kolla att jag... Okej. Okay. Där borta är en slurp, tror jag. Slurp också? Ja, borta. Okay, trasiga huset här. Okay, jag tar det andra huset på vänster. Mm. Är det lite AR-ammo? Nice. Tar det med en snå. Det tingar skrrr. Gillar du den låten? Nej, det gör inte jag, men... inte så mycket. Men nej. Det är kul ibland att göra häxa så. Precis. Tingo skrrr. jag kan inte göra... Oops, oj, sniper! Oj, oj. Jag ser dem, De i skogen. Träffade mig. Jag är bakom dem nu, så du vet. Bravo. Jag försöker bara hålla mig kvar. Du har bra läge på dem nu. Du har bra läge på dem. Jo, det har jag. Oj, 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 oj. Bakom mig också. Bakom mig också. Det är 2. Förlåt. Jag har ingen ammo alltså. Den andra kille. Han bara byggde. Och den andra. Kom bakom mig. Jag har ingen ammo. Det är det. Den är svårt nu. Jag måste bygga något efter du har dödat en. Bravo. Det är 2 som pushar, både på vänster sida eller nej, ni höger. Nej, jag kan inte göra någonting. Förlåt, det var dåligt från mig. Det var jättedåligt faktiskt. Så. När du sa att du har en bra läke så jag bara såg. Ja, yes! Ja, det är så lätt. Jag missade 2 pump och sen en kom bakom mig. Ja. Jag får tacka dig så mycket för att du kom hit och gästade min stream. Det var jävligt kul faktiskt. Okay. Det var jättekul och vi vann en match i alla fall så. Vi vann ett. Du får komma tillbaka någon gång och spela med oss. Det är bara komma när du vill. Inga problem. Det var jättekul så. Tack, tack att ni vill ha mig igen. Eller du vill ha mig igen. Tack så mycket. Se till att prenumerera. Följ Sauli på Twitter och Instagram, allting. Tack så mycket. Och följ honom i spall i Serie A. Så får ni ha det så bra allihop. Tja. Tja. Bra. Okej, okay. Det var det. Det var det. Okay.